Fremster Bob Boubacar Soumaré. Så det Jasper Van Der Heyden. Ja, spørsmålet kan vente seg inn i brosteren nå. Jasper Van Der Heyden. Da kan han gjøre til Bjørn Spesalu om å komme. Her det så utelig Ebbestreimer som lagt seg opp da 1-0. Så da kommer vi her til Jasper Van Der Heyden. Ja, spørsmålet vi atter stonkert. Og Korsner, der kommer Bastet der det nye, det er så Jasper Van Der Heyden. Og så er han om å trippe seg i jakten. Han trippet seg i jakten, og så Dajansen som kommer vel og fyrer, og her det så Van Der Heyden, men Jåke Bjørns Stålbjerker. Atmar fyrer, og så Dajansen i fyrer. Atmar i andre stang, det så Jasper Van Der Heyden. Skiftinga lavt der, og Beilin i hava framtrutjer. Så Jasper Van Der Heyden i fyrer. Tatt vi så inn av satt så igjen. Så det Jasper Van Der Heyden. Iver til Boris Nåsliak. Albert Theis skal røyne at til Vesterspanner etter Ekno Brostøy, så kommer det fra Johanese. Nega Lamer, og så fra Jesper Ventsar, og i her kommer så Ivar selv Rønning med Valmittlen. Hva kan han så gjøre? Han spiller så Jesper Van Der Heyden, og så kan han kjøte, og han skårer! 5-0 og 2 mål til. Ja, nu är flick. Så det är Jakob Andreasen spelar ut. Vonchen. Gott det. Och till Jan Ellensgård som får pilka ner, men det är Jesper Van Der Heyden som får bollen vidare och här är oh, här var nervös. Var det Steinberg som missar bollen. Oj, ja farligt. Och där får ju med tre mål och Gawi. Jesper Van Der Heyden pura laser in brossar någon och han knallar. Nu har vi Kristoffer, så är det Paul som lägger ner och finner Jasper Van Der Heyden i högre sugge kåve, inne i Brostøyen, Jan Ellensgård rett navn. F. Kjeper løyker det til, så er det pura skarft av Gerrit her. Tette han må jeg si. Ja, altså, tar først og dess nær. Nok som ekv for kåve, han er så fint for å bygge. Nå er det Jasper Van Der Heyden og gå han over Bob. Han skjøter med en bare mannst, men til Bob, han sitter farsen opp. Han røyner å finne Jasper Van Der Heyden, han tenker nu kommer inlägget här på en och här är jag special. Och vi och allt möjligt. Bötsen är ute i attra vinstersöja. Nu blir det Björn Vau. Och han kommer väl in i attra stång och här är Pottl och han släcker och sitter han i ballen! Bötsen är runt hon. Och så sitter Kå igång till Jesper Van Der Heyden. Belgiären Björn Vau och håll till backlinna. Lägger Pottl först om. Och här är det första vinst. Han dräckte han. Då tar Jesper Van Der Heyden med sig. Kan Jesper göra? Snyter han och så skjuter han! Och till